Välkommen till det här lilla testet av Phonix ljudkort Firefly 808 Universal. Det är ett 8-kanaligt ljudkort som innehar 8 stycken mic-förstärkare. Det innehar expansionsmöjligheter på 8 kanaler ADAT och SPD. Kortet innehar även både Firewire och USB. Och med den medföljande programvaran Cubase LE så är man kompatibel både på Windows och OS X-plattformen. Trumsetet har vi valt att micka med JTS-mikrofoner och som överhäng har vi gjort en XY-uppmickning och det är 2 stycken NX9. Virveltrumma och puker har vi NX6. Bastrumman en NX2 och på hi-haten har vi valt att lägga en PDM 57. Testet kommer gå till på följande att vi slår några slag på varje trumma. Inklusive då överhänget. Och särlyssnar varje. Och sen testar vi hela paketet.